Dag 4. Vi är i Prag. Just nu sitter vi på en båt. Vi sitter på en Vi ska åka båt. Vi har fått hörlurar. Och man kan välja språk, olika språk. Vi har valt ryska. Men det finns även engelska, tjeckiska, tyska. Andra språk finns det. Och vi har också fått välja mellan öl och limonad för barn. Så barnen har fått limonad och de vuxna har fått öl. Kall öl. Så då kör vi. Idag har vi en hel dag för oss för att promenera runt i Prag, titta på olika säverdheter. Vad heter det på svenska? Säverdheter. Vi ska titta på olika säverdheter. Достопримечательности, как? Säverdheter. Vi ska titta på olika säverdheter. Gå in på kanske museer. Äta mat på olika restauranger. Tjeckisk mat, vi får se. Det ska vara bra. Vi har även fått en sån här pepparkaka, en mjuk pepparkaka och en glass för barn. Eller alla får välja. Alla på båten får välja. Antingen så får man en pepparkaka eller en glass. Diana, du ska äta glass. Ja. Och mamma får äta pepparkakan. Och Alexander också. Pepparkakan. Turister i Prag. Det är många turister. Det är många som tar bilder här. En fin plats. De tar bilder, fotograferar sig. Här finns det många lås. Det är när man gifter sig. När man gifter sig så kan det finns en tradition. Man låser ett lås, eller man hänger ett lås på en bro. Eller här till exempel. De tar bilder. Det är många som tar bilder. Det är gatumusikanter. De spelar musik. Människor applåderar. De applåderar.
Нет, это маме. Спасибо большое. Спасибо. Jag har köpt nya örhängen. Ett örhänge. Ett örhänge. Ett par örhängen. De är handgjorda. Handgjorda örhängen. Och det kostade 150 tjeckiska kronor. Det är ungefär 60 svenska kronor. Visst är de fina? Ett trevligt café. De sitter och fikar. Dricker öl kanske. Tjeckisk öl. Många promenerar. Och det är många turister här. Många turister i Tjeckien. I Prag. Han vattnar sina blommor. Han vattnar blommorna. Han vattnar sina blommor. Är det gott? Mm. Ja, det är jättegott. Men det finns om. Ett torg. Ett torg. Vädret idag, det är varmt, det är jättevarmt. Solen skiner. Jag glömde min keps i bilen. Det blåser inte alls. Och det är otroligt vackert. Som alla andra vanliga... Som alla andra vanliga turister så har vi valt att åka det här tåget. Turisttåg genom Prag. Vi är så trötta i benen. Vi är så trötta att man nästan har ont i benen. Så det här är ett fantastiskt sätt att
både se på staden Vi ska också, och vila. vi har åkt på en sån också. Vi har åkt på en